vloggen. Danne han ska käka smör med tabasco och sen dricka ren tabasco. Ja, lugn dig, ska du döda? Nej, jag sa sådär mycket, chilla. Så. Herregud. Här, börja med att käka det här. Vänta, chilla. Här. Jag ska ta glaset direkt efter, Danne. Han har vatten där. Hejde. Dricker alla, bitch! Fan bror, alltså det luktar fan. Hejde. Här. Drick. Drick. Oh my god. Fläcken är starka. Det är jag måste spotta dig, vad är det för något? Smaksdagen live. Privat på det. Andas. Ska filma alltså. Fortsätt filma.